Hej du med på igen och jag har kommit precis tillbaka efter min andra inspelning. Men jag har filmat sträck just nu så får väl ha det roligt. Men det här avsnittet kommer troligen på torsdag. Detta spelades in onsdag, om ni undrar. Onsdag, vi kan till och med säga datumet 16 maj. Jo, 16 maj. Och jag slutade skolan och... en dagar typ. Något sånt. Om jag räknat rätt. Jag tänkte att maj hade 30 dagar. Vänta, vi kan kolla. Den har 31 dagar. Så 22 tror jag. Egentligen sagt att jag var en snabb räkning. Jag är inte så bra på kalender. Eller jo. Jag kan hela kalender. Alla månader utan till. Men tyvärr kan jag veta hur många dagar de har. Så. I blame that. Jag blev inte skol. Men nu ser jag men igen. Så papp ska jag säga istället. Ja. Så vi kan helt enkelt ta de där melonerna för det skadar inte mig direkt. Eller gör det. Så nu kan vi sätta på den där. Pajala detta woodblock. Och nu har vi allting vi har. Eller har. Vill ha. Eller har från. Så en, två, tre. Nu har vi en till kista och det är episkt. Ni kan gärna kommentera om ni ser en kista på i något tillfälle. Och gud, min första melon som har växt. Inte som jag pajat, men växt. Hos mig. Så i detta avsnitt ska vi faktiskt göra en chicken farm. Och du kanske frågar vad har du tänkt göra för chicken farm? Och jag har tänkt göra en sån här farm som droppar ägg. Verkar rimligt va? Ja. Gör det fan. Men jag har faktiskt tänkt göra en sån här som droppar ägg och det börjar bli natt och jag vill sova, men jag kan inte sova. Och jag har ingen kobbel, tror jag. Så nu tar vi fram våran pickaxe igen. Så nu har vi till och med två villager, eller? Ocelot, vad fan? Ja, det är en sån här katt, just det. Jag tänkte att Ocelot var sån här... Oh, den! En pump, så en nyss pumpa. Ah, melon då. Ja, är jag till melon. Det är ganska awesome. Jag har bara tänkt spela in två avsnitt faktiskt. Inte är något mer än det. För annars blir det för trött för min röst. Som jag troligen sa i förra avsnittet. Jag är lite trött idag. Vi hade skolmästerskap. Ändringsmästerskap. Men man tävlar bland klasser. Och min klass var. Om ni... undrar hur gammal jag är jag faktiskt? 200. Nej, är jag 18? Nej, det är fan inte. Jag är 14 år. Jag är 98. Om ni undrar. Jag kanske låter som en 96. Men ja, det är i alla fall jag. Då vet ni lite mer än mig själv. Än de flesta. Jag har faktiskt 133 prenumeranter. Jag hade... 100 för typ 8 dagar sedan. Så det går inte värst. Eller jo, det går ganska snabbt. Jag har inte fått däremot. Kanske någon har nämnt mig i någon video. Däremot har inte jag fått så många shoutouts eller något. Men det jag flytt på alltså. Jag tror jag hade 129. Nej. 130 idag. Så jag har tjänat 3 subscribers på en dag. Och jag har nästan lagt upp några klipp. Så det är extremt bra. Ja, så det är ganska awesome. Nu har jag väl tänkt att ta bort här och faktiskt bygga farmen här. Jag är en man som kör utan ljud. Många gillar säkert inte det. Jag älskar däremot det. Eller det beror på. Zombies och sånt gillar inte jag. Så,
Eller alltså, hur ska jag säga? Hur ska jag formulera detta? Vi har sådana här klassisk, jag kallar det, eller klassisk för mig då. Vi gör helt enkelt en sån här stapel här. Och för detta arbete måste vi behöver vi lite trä. Inte trä. Tri. Tris. Nej, en, två. Jag har inte tänkt grilla mina kycklingar om ni undrar. Så. Om jag placerar ett block kommer det bara sprida sig sådär. Jag tror inte det här räcker. Så hur många kommer vi behöva? Vi kommer stå här nere. Det är en sån här klassisk för mig, så det kanske inte är klassiskt för er. Sådär. Jag brukar alltid göra en sån här automatisk kycklingfarm. Det är automatiskt då, man måste gå och ta upp sakerna. Så man kan inte faktiskt göra en helt automatiskt i Minecraft. Vi behöver ett lager till. Det kan krävas 2, 4, 6, 8. Ja, så behöver vi 6, 4 signs. Och ja, det tar ju lite tid att skaffa. Men 8 stycken sådana här borde vi, det går ganska snabbt. Men jag tänker, ja, vi tar 11. Har du växt klart den? Nej, det har du absolut inte. Det tar ganska lång tid. Tar du långväxt då? Nej, det tar ganska lång tid för mig att få så här saplings och sånt. För jag spelar ju liksom bara in, eller jag kör på denna värld och då spelar jag in hela tiden. Jag gör aldrig något off-cam eller något liknande. Så jag är en sån snubbe. Hoppas jag har någon träbit. Ja, jag lämnade ju 6 sticks för jag var klyftig. Sådär. Nu är den här paj. Vi har 22 koppel. Så det kommer räkna. Vi gör där. Sen hade vi den 8 sten, men det går ju ändå bra att hacka mera. Så då har vi det. Ska jag kan äta lite innan jag glömmer bort. Så vi kan ha en sån liten uppgång här. Dunk, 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 dunk. Sen kommer vi behöva, jag har ganska mycket trä, så yes! Yes! Och jag kommer på nyss att vi fick inte en enda sapling tillbaks från det förra. Vi hittade ju bara en helt ny sapling. Eller kanske det kom det och jag sket den. Men nu tror jag att vi har tillräckligt mycket trä för att göra det vi gör det jag vill ha faktiskt. Nu har vi också, nu ska vi faktiskt också slå sönder. Nu har vi en säker sapling. Det är perfekt också. Jag har tänkt plantera båda de här saplingarna om jag får två. Där har vi en till och där har vi en till och där har vi inte en till. Men det är inte. Ni kan inte ens ni höra min musknapp, för jag håller in den. Eller min mus eller vad ska jag säga. Min datormus kallas det, va? Så här. Nej, vänta. Vi kan ju omvandla allt det här till planks. Så vi kan helt enkelt stå här. Nu har vi inget kvar. Och vi har råd för en sign. Och vi behöver 4 signs. Ni kanske tänker, vad tänker du göra med såna här fora chapters som ingen gillar? Jag gillar dem. Jag gillar dem extremt. I love them. Nej, men så. Om ni undrar, så hur har jag tänkt ta det här? Jag tänkte ta signsen där. Så det gick, där kommer vi sätta en sign. Då kommer vattnet att vara där. Och då bör vi kanske vi är en extremt hög. Eller onödig hög. Vänta, hur, nej. Och där är en till sapling. Då har vi 3 saplings. Det är episkt. Vi kan också slå sönder detta.
och sätta en samling där. Sen kan vi ta ett jordblock och bara sätta ut en någonstans. Så bara ett jordblock här. Där. Donk. Så. Pang. Pang. Pong. Trä. Sen jordblock där och en vad det heter nu. Clay kommer jag inte behöva, tror jag. Så jag har inte något stort intresse för det. Cool däremot. Cool. För man är cool när man har cool. Nej, men jag tror vi kommer behöva lite mer torches. Så jag tror jag såg en bit här exakt här. Så bam. Nej, oh, jävlar, annars hade jag varit död. Nu har vi en till kolbit. Det är ganska mycket som lyser upp automatiskt på grund av nedfallen lava. Jag tror att han skulle ha uppdaterat det och typ att de skulle ha något skydd runt sig. Därför ja, de helt enkelt åker ner automatiskt. Jag vet inte om jag gör något fel, då får jag väl ursäkta. Så där ska vattnet vara. Där ska vattnet, kycklingar, trapdoors. Ah, oh, it's cute. Ja, så nu behöver vi bara lite vatten och det kan vi lätt få. Om inte jag har tappat min hink, då kommer jag reacha. Där har vi min hink. Så, eller min bucket. Bucket. Men jag har inte tillräckligt mycket trä för att fylla hela. Så är tyvärr. Vad jag tänkte nu då? Ja, vi kan försöka hacka trä på något sätt. Den kan vi inte hacka. Vi kan gå den här vägen och då kommer vi säkert starta på något trä någon gång. Ja, ett trä långt, långt borta. Så hopp, äter en melon. Har du växt mer där? No, it haven't. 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 Där. Där och pangar vi på det här trädet då menas. Pang. Sen hopp, hopp. Sen kom igen. Jag vill ha dig i mötet hos mig. Så. Nu sjunger jag på svenska låtar. Och det är kanske inte så bra, men vänta. Yes! Nej, nu ska jag uppfylla min... Nu ska jag uppfylla min dröm att... En don't pick. Nej, jag ska göra en axe. För det går så mycket snabbare. Jag rekommenderar axe. Det är 15 gånger snabbare än vanligt. Många kanske bara, nej, det är fan inte sant. Men jo, det är absolut sant. Så, där. Här har vi en... Där tror jag. Ja, exakt. Så här. Nu får vi vänta. Men vi har extremt mycket trä här. Och eller, ja, inte trä. Oh, jo, jag har trä här kanske. Men vi måste bara göra lite sticks. De här sticksen ska vi göra tre till, va? 1, 2, 3. Och tre signs. Och jag kan komma upp. Så jag vill inte förstöra naturen. Så kan jag väl kalla det. Eller förstöra... vad heter det? Jag kommer inte se ihåg. Förstöra... Ja, ja, men originalmaterial. Så... Ja, det skulle vara så att se fel ut om jag var placerad. Nu sätter vi en träbit här. Istället för mer kobber. Jag kanske ska börja... Inom snar framtid bygga faktiskt med jag vet inte. Ja, ni förstår poängen. Bygga med trä. Kanske. Och något. Vad fick jag ens upp? Så. Så. Och så. Vatten där och sen. Nu kommer kycklingarna. Och ja, en sapling också. Så. Det kan vi se ut också. Kan försöka slå sönder här och
Får en till sapling. Vänta, jag måste bara dricka lite. Så. Kanske låter lite konstigt när jag dricker, vänta. Jag har aldrig hört mig dricka på något avsnitt. Eller. Och du blir en sa... Nej, du... Nej, men... Men försvinn då. Och det blir ingenting, va? Nej, nu blir ingenting. En sapling fick jag av detta trä. Eller kanske... Ja, jag fick en till. Det är positivt. Nu har vi så kallad en spare. Så om något händer eller något inte så vackert, typ allting försvinner, då har vi i alla fall en sapling i bakfickan. Nej, men vi har ju shit om. Så där, och vi har en infinite water, va? Så bam. Nej, det var inte en infinite water, för jag placerade på fel ställe. Där, stå still. Ja, där är det så här, om ni ser så här liten kort mellanrum. Men det kanske var bra. Jag behöver bara två ägg nu. Två ägg. Sen vill jag bara mena lite mer kobbel, för jag ska försöka göra så säkert som möjligt så att ingen smiter, helt enkelt. Och det brukar jag göra så här som jag ska visa just nu. Men man behöver lite kobbel för det. Det här är bara för att vara säker att de faller ner och inte typ flyger ner. Och man måste göra det extra carefully på detta, för ja, det är svårt att hitta kycklingar, helt enkelt. Men så här högt ska jag egentligen borde vara. Kan vi placera en kyckling där? Där. Så. Så kan vi göra så här. Det ser ju bra ut. Eller kanske inte bra då, men nu har vi ägg här. Och med de äggen ska vi göra pressure plates. De här pressure platesen ska 1, 2, 3, 4. Pressure plates, jag tror att de gör om ett block. Eller... Jag vet inte, en sån här item landar på det, då försvaras det, eller man ska säga. Men jag tror jag faktiskt spelar in ganska länge, så jag tror jag ska väl snart avrunda. Då kan vi väl gå igenom vad som jag har gjort i dessa avsnitt. Jag har faktiskt tagit en ny sapling. Jag har hittat kycklingägg. Så jag kan snart göra form av kycklingar. I nästa avsnitt har jag tänkt faktiskt en vetefarm. Med en vetefarm kanske blir lite svårt, för jag har inte någon material att göra en vetfarm med. Så jag måste se att jag måste gå ut och hoppa igen och leta efter seeds. Eller vet du det? Jag har inte det på minnet just nu. Sån här trä. Eller högräs kan man väl säga. Men det har jag bara gjort. Och sen har jag fått igång min melonfarm. Inte pumpa. Melon är inte den bästa maten, men det är ju survival mat. Det är skitbra att ha från början. Det är faktiskt svårt att göra så här stor jäkla vetefarmar som man får bröd. Men nu är också en kycklingfarm på gång. Så jag vill bara tacka för mig. Vi ses väl i nästa avsnitt. Hej. Jag ska vara, men hej. Och glöm inte gilla, subscriba, dela någonting, vad det nu heter. Hejdå.